På dagen för 409 år sedan så började ett elände som skulle komma och plåga planeten rätt så rejält. Och det var den svenska stormaktstidens grund som lades vid det tillfälle den 6 januari och ja, 1612. Det är som sagt. Det är onsdag. Det är händelserikt i vår omvärld och i vårt land också. Big time! Och han en sån här onsdag 2021, då är det dags. Då är det dags för onsdagsmyset. Ja, vi får göra så här eftersom vi inte vi kan sitta och vänta på Donald Trumps tal och det här. Och worst case så kommer jag väl sätta mig här ikväll, <laughs> sent, med ett vindglas efter jag har gått igenom det här då. Eller också så tar vi det imorgon eller på fredag beroende på hur mycket dramatik det blir i det avseendet. Det vet vi ju inte riktigt än. Men eh, vi vet ju ungefär var det här måste hamna någonstans för att det inte ska bli jämmer och elände för hela planeten. Nu är det dags att bryta det här jävla greppet. Och det fanns ju inte Amerikas Förenta Stater. Det var en, ett kolonialväldesprojekt, det är också från början och eh, Sverige saknar inte inblandning naturligtvis. Det gör man aldrig, inte sedan dess. Och... Eh, vi ska säga först som sist som vanligt. Det är ni som gör det här möjligt. Allt! Det är ni som är eliten på jorden när det gäller förståelsen för den djupa staten och vad det här innebär. Om ni tittar på amerikanska sidor, var ni en, eller andra sidor, så det saknas alltid den där lilla detaljen med kärnan, vad egentligen som utgör det här. Och det moderna kriget det består av 80 procent informationshantering och det gäller allt ifrån telestridsförband eller vad man säger, Global Eye, flygplan som flyger i skyn och kommunicerar med satelliter. Hej vad det går! Till telekominfrastruktur i 184 länder över planeten. Det är allt som betyder någonting i det här läget. Det här förstår inte befolkningar i andra länder på det sätt som vi här i Sverige gör. Och det å sin sida har man lyckats klara sig undan genom att göra oss rätt så vad ska vi säga, saktfärdiga ur en rad olika andra perspektiv genom utbildning, genom medier och språkvård och så vidare. Vi är naturligtvis också tacksamma för att ni hjälper till med kanalen som ni gör. Och att ni stöder oss med gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på Karl Norberg.se. Det börjar ni göra riktigt bra. Se till att fler gör det. Sätt in små ord och sök. Det går jättebra. Man kan till exempel söka på MoU och mellanslag Mike Pompeo eller Mike Pompeo, mellanslag MoU till exempel. Så kommer man in i sådana saker som har mycket med det utvecklingsläge vi nu befinner oss i att göra. Det är mycket grejer på G. Helt enkelt. Och Donald Trump håller tal här om någon timme eller så. Eller ett par. Och det är lite oklart när det blir så vi kan inte sitta och vänta på det. Vi måste trycka ut det vi har först och sen får vi ta nästa pilsner. Och om jag ska behöva kamma mig en gång extra är liksom ingen stor fråga. Man kan säga att tidsåtgången för det här är rätt så rejäl då. Och då kan vi säga också då det här med mässandet. Det är svårt att ha långa diskussioner på mäss. Det blir lite kortfattat från min sida. Även om jag tycker om att diskutera med er så räcker inte tiden till, till att läsa så mycket artiklar och analysera ner det här och sätta ihop det. Vi tänkte jag tänkte börja med idag och beskriva det här med de här olika perspektiven och sekvenserna i respektive pers eller perspektiv. Det är ett sätt att tänka på som inte alla är vana vid. Eleanor Roosevelt sa en gång i tiden att eh, ja, små sinnen kommer, eller diskuterar personer, eller markörer kan man säga. Lite större sinnen diskuterar förlopp och eh, stora sinnen diskuterar idéer. Det här kan man göra om lite grann och så kan man säga så här, de här markörerna då, det är ju personer då, de är markörer för någonting då. De här markörerna, de finns ju då ett antal sådana där, de i sin tur kan sitta ihop så man kan se ett förlopp då. De här finns återkommande, sen händer det här och så finns det återkommande samma personalia i förloppet då, som löper fram då ur ett perspektiv då. Och sen kan man säga så här, då kan man ju då ha utgångspunkten från det här, där de här personerna befann sig vid läge A. Och sen kan man konstatera att det här förloppet leder fram till läge B då. Med de här markörerna då. Och utifrån det då kan man säga så här, då kan man ta en in intresseriktning kan man mäta ut i det här. Det är ungefär vad de, tjänar de på det här, tjänar de inte på det här. Så här. Och sen kan man extrapolera de här två punkterna då, och så säga med en linjal då, så kan man tänka sig en tredje punkt längre bort då. och då kan man tänka sig lite dit de vill då. Så att säga idén då, själva syftet ligger där. Det är en omskrivning för vad Eleanor Roosevelt sa. Och det här är någonting som går igen hela tiden. Det handlar alltså om att kunna mäta ut olika perspektiv över tid. Och det är viktigt. Det kommer aldrig någonsin att bli mer viktigt än vid det här tillfället. Det är helt säkert. Vi står i ett läge där hela vår historia kommer att förändras bakåt också. Därför att det här har inte beskrivits på det sätt som har varit, utan de här intressena som har suttit med det här syftet, de har naturligtvis försökt klä om det här på något vis bakåt då. Så att det inte ser ut som att de har haft syftet att det skulle bli just så här som det har blivit. Helt säkert så. Och vi har ju som sagt paradexemplet här i Sverige när det kommer till Investor och Ericsson och den verksamhet som de bedriver. Det är så. Och det här har spritt sig globalt då. Och det här med ja, globalistiska enskilda vinstmaximeringsintressen. Det kommer aldrig gynna någon enskild befolkning. Inte en chans. Det gynnar de här intressena helt enkelt. Och om det sen innebär att man behöver upplösa alla länder och det innebär ju på sikt alltså, för den här vinstmaximeringen, den är ju vad som verkar ledande. Det kommer naturligtvis att få konsekvenser, det kommer bli begränsande för befolkningarna i en allt mer växande omfattning. Det här är ingenting som vi kan läsa om någonstans och det här har lyckats sprida sig över i princip hela jordklotet. Och det kan man ju tycka är en tragedi i och för sig. Och... Eh, men någonstans är det så här också att vi har ju inte fyllt vårt ansvar när det gäller så att säga att tänka till själva. Vad är egentligen bäst för samhället och vill vi ha ett samhälle överhuvudtaget? Om vi vill ha ett samhälle då kanske vi inte ska låta enskilda vinstmaximeringsintressen verka ledande. Alltså man behöver inte hålla på och kladda till det med massa och såna här grejer. Kommunismen och kapitalismen har samma imbecilla, så att säga, värderingsmässiga grund, men det är bara fördelningsprincipen som skiljer i det här. Det är samma materialistiska skit alltså, på det viset. Och där som sagt... Lyckan bor alltså inte i en skattkista vid regnbågens fot, vaktad av ystra enhörningar. Så är det inte alls. Den kommer inifrån lyckan om den kommer. Så är det. Och Det här är ju inget litet steg. Alltså. Det är ju, handlar ju om att människan av idag måste gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli filosofiskt idealistiskt. Vi måste ha ett samhälle, idealistiskt orienterat. Alltså. Vi måste tänka främst på vad som är samhällsbevarande och samhällsskapande. Det är så det är alltså. Där är det. Och det är naturligtvis inget man kan säga direkt då hela tiden därför att människor kommer ju så att säga se till sitt eget materiella välstånd fortfarande. Det, måste, det här måste implementeras över tid och det går liksom inte utan regler det heller. Därför att det kommer bli så att människor som är aningen fiffigare med att manipulera andra kommer snabbt att bilda liga och tillgodose sig själv vad de upplever vara sina egna behov annars. Det är jättesäkert helt enkelt. Det är över hela jorden det här gäller och den djupa staten finns överallt. Det är den bistra sanningen. Överallt där det finns någonting att vinna på någonting, där finns den djupa staten. Vi ska börja i Sverige idag och då handlar det om Julian Assange, Sveriges inblandning i Julian Assange-affären. Den kan ju knappast någon ha missat. Och den är på väg upp i ljuset av verkligheten. Den kommer fram i massor med olika medier utomlands, numera i en allt stridare omfattning. Julian Assange har då bestämt eller, så säga, när domstolen då i England har alltså bestämt att Julian Astaire, Assange inte ska utlämnas till USA. Naturligtvis högljudda protester från amerikansk sida, det tror fan det. Men hur det är det egentligen? Det är ju som sagt inte en homogen församling i USA. Vi kan utgå ifrån att när det gäller då den djupa statens sida med Jack och Nancy Pelosi och det här gänget då, inom det politiska skiktet då, så kan vi utgå ifrån att de vill nog att Julian Assange ska dömas till utlämning så att de får fingrarna på honom och täpper igen truten på honom för tid och evighet. Och det är naturligtvis någonting som med avseende på hur Sverige har medverkat i det här också den djupa staten i Sverige tycker vore lämpligt. Nu blir det inte så i alla fall. Det är helt säkert. Och beroende på vad som händer idag i det här rallet i Washington och det här talet så kan vi väl säga att eh, <hör> det är mycket som kan ändra sig den här dagen. Och det är mycket som kommer att ändra sig också. Det är helt säkert om huruvida Mike Pence gör det ena eller andra. Det är så att säga, återstår naturligtvis att se men som sagt, det är inte den sista vägen ur det här, men det är naturligtvis så att det gäller att folkviljan visar att den står bakom det som ska ske. Har man opinionen med sig, ja då kan man göra vad som helst. Har man den inte med sig, då är det som det är. Och det är därför det moderna kriget ser ut som det gör, med informationshanteringen. Den mediala rollen i det amerikanska presidentvalet, den är ju oöverträffad historiskt sett. Här i Sverige har vi alltså haft då i rätt många hundra år. Plus 400 alltså. Då kan man ju säga så här, det är ju fan till och med lite äldre än Fantomen. Och eh, det finns ju en del trevliga liknelser när det gäller Fantomen i de här sammanhangen. Det ska man ju inte, det var ju liksom Singpirater och allt möjligt sånt här. Trevligt. Och de höll på med opium och hej och eh, en del har ju piratflagga på taket till och med förresten. Det har inte alls syftat så. Men i alla fall då så nu är ju det här jävla kalankasystemet systemet slut på det viset ekonomiskt. Och eh, vi kan konstatera att eh, det är covid-historien också. Inom en alldeles snar framtid. Och tecknen på det står som spön i backen från skyn nu. Och det kommer vi fram till vidare. Här hemma blev det inte så där jävla mycket bättre. Och man kan säga så här att Mike Pompeo har gjort ett jävla fint jobb, ska man säga. Han kommer gå till historieböckerna som en riktigt bra figur. Helt säker är det så. Och när vi höll den här föreläsningen i Trosa så pratade vi om det här, den här MOU, alltså Memor memorandum of understanding, det vill säga en överenskommelse mellan 150 länder om att ha ett rent internet. Det ska man tänka på här nu och det ska man komma ihåg. Vi poängterar det särskilt där flera gånger. Och, eh, men det är svårt för många att komma ihåg alla de här detaljerna som så säga, ligger i, ur, eller, ja, ur de perspektiv som är parallella till det man tittar på, men de flesta är ju lite intresserade av att, ja, de tittar kanske metafysiskt på det här, och bara ur det perspektivet Då kan egentligen kanske ingenting om den verklighet som vi faktiskt lever i. Och eh, det är ju inte särskilt bra, en del tycker bara att corona är hela frågan eller, ja, vad det nu är för någonting. Va? Det blir lite för snävt. Då. För att få ut de här som något värde på saker och ting, så måste det ju sättas i relation till någonting annat. Både i djup och sida. Och det här är som sagt inte alla intresserade Ingen, Eller inte många är intresserade av att börja om med något nytt då. Och det gäller ju oss alla då. Vi vill helst vara bra på det vi gör. Helt enkelt. Och så fortsätter vi med det och så snöar vi in. Lite grann som i gamla ja, tyngdlyftningssammanhang. Man ville liksom inte inse att man inte blev bra sammanlagt om man inte var bra i alla tre grenarna. Va? Det tog lite tid att fatta det där. liksom Och eh, här i Sverige när Aftonbladet tvingar säga då att läkare läkarintensivvårdas efter covid-vaccin eh, Då vet vi ju i alla fall att man har slagit till backen i det här. Och vad det kommer eller beror på, det är ju Någonting som kanske inte alla tänker på. Men i USA är det i alla fall så att eh, det är många nu som tycker att politikerna har faktiskt en förpliktelse mot den amerikanska konstitutionen att se till att den efterlevs i det här. Och det är någonting som har blivit stort och växt till sig ordentligt. Det här är samma sak som vi gör här. Man så säga retoriken eller så säga, argumenten från, om vi tar Steve Bannons Room Ni kommer ju naturligtvis känna igen en massa ord därifrån som ni har hört på den här kanalen i, under väldigt, väldigt lång tid. Det här med Epifanes ögonblick eller ja, det är en rad olika sådana här som ni har hört och undrat lite över, men det går som sagt att det är enkelt att hitta på bloggen också. Det här har vi skrivit om i åratal och det handlar ju inte egentligen om någonting annat än att ha tillräckligt vida perspektiv för då kan man alltid mäta ut det här genom Alltså Det är bara så. Man ser ju vad som händer sen då, hela tiden. Och Nu har det hänt, det händer mycket saker parallellt. Jag vet inte om vi tog upp det förra gången det här med att när Mike Pompeo träffar det här gänget från arktiska paraplyet, under arktiska paraplyt den här myrsloken eller bältan eller vad det var. Så, som dessutom fick corona då. Så var det ju så att det var ju alldeles, ja, efter då man hade haft lite reselekar på olika instanser och de här olika reselekarna kanske inte var så är det är alltid genom jävla lyckade skulle det komma att visa sig. Men det här är naturligtvis någonting som ligger i spelet och planeringen. Och precis som ni tittar nu på senaste här med War Room då eller med Steve Bannon. Så kommer ni ju se då att det här har ju man varit medveten om hur länge som helst. då. Och man har ju naturligtvis planerat för det. Det är ju det som har hänt. Och sen kan man ju säga att... Då kan han ju kanske, ja, någonstans då. Ja, för sig är han ju lite grann. Bara, han skulle inte rimligtvis säga som han gör om man inte visste mer än vad han säger. Om vi säger som så då. Det är helt självklart. Och eh, naturligtvis är det så att när de här teknikföretagen, eller Dominion då, stämmer Sidney Powell. Då är det ju som det är helt enkelt. Då måste ju hon bevisa varför hon inte snackar skit då helt enkelt. Och ja, en sån stämningstalan, den kan man säga så här, den är knappast tillkommet, tillkommen under andra omständigheter än av, av, ska vi säga, mer än milt tvång. Så har vi varit vid ordblyga igen. Det är nog ingenting och diskutera om den saken faktiskt. Herr Eliasson med sitt eh, turistande i Las Palmas har då idkat umgänge där på, ja vad ska man säga, vad som beskrivs på olika håll som tämligen moraliskt obskyra sätt. Då då. Det är naturligtvis upp till honom vad han ägnar sig åt, men i de här lägena när man sitter och flaggar för ja, att folk ska sitta hemma med munskydd och hålla distans. Och kanske inte just det är det bästa föregångsmannaskapet man ska visa upp då. Det kan ju vara så. Men det är som sagt inte tillkommet av någon jävla tillfällighet att han kände att det pockar på sig in i helvete. Möjligtvis för han tänkte att det var sista gången han fattade det om men ja, whatever. Det blir sedermera inte så bra för Eliasson i de här sammanhangen och han lär ta covid med sig vad det lider. Men det kommer vi tillbaka till. Han har som sagt stackel på sig och ja, vad, de stackel, best, eller vad det består av det här stacklet det kan man ju spekulera i naturligtvis men eftersom man ändå väljer att flagga upp det här i den bransch där han kanske inte tycker att det är jätteroligt att flagga upp den så ja. Som sagt, business är en gammal historia i Sverige. Det är som det är. Vi är jävligt bra på det och eh, vi har bedrivit det i någon liten omfattning och vi kommer komma tillbaka till det igen då idag. Vi kommer in där på Riksrevisionsverket som aldrig lyckades få till någon riktig granskning på Utrikesdepartementet under väldigt lång tid och generaldirektören fick sedermera döttrar som hamnade i kontakt med Utrikesdepartementet kan man milt sagt uttrycka det som. Och så vidare och så vidare. Så det är naturligtvis inga slumpar där heller. Och det är naturligtvis en av döttrarna och inte alls så där jättelångt ifrån de här hållhaks Det är ju bara så. Vi kan väl tycka då att när de här intensivvårdsavdelningscheferna också är ute och reser, så, ja, och så kritiserar de det här och det är väl kanske i någon mån så att de här, så fort det är fackföreningar inblandade nu i de här sammanhangen, så ska man ha klart för sig att fackföreningar har då i Sverige aldrig varit någonting annat än vad de har varit i USA på maffians dagar. Amerikanska filmmaffians på 20-talet. och så där. Det har aldrig varit någon skillnad då. Och Jimmy Hoffa eller Ericsson Hoffa, det är samma typer helt enkelt. Och, eh, det kanske är dags att folk tar just den där romantiken ur loven. Va? Det, det är nog ingen bra grej att hålla på och tro på det där längre. Nej. Och det är väl också så att de som eh, håller på med det här och städar det här internationellt, de är också medvetna om det här. Och vi har ju så att säga, som försöker få, eller bedriva upplysning i det här och det är också en sån grej som amerikanerna poängterar starkt nu från Trump-administrationens sida, eller Steve Bannon då i alla fall. Och, eh, att det så att säga handlar om vad den aktiva, skaran gör, den engagerade skaran. Och det här det handlar ju inte om att, som sagt, nu, nu börjar man säga så här, men det blir ju ett tapp då på, vad, om man ska, jag säga, vad ska jag säga, prenumeranterna på Youtube eller följarskaran eller likes eller vad. Men det är inte det som är poängen här. Utan poängen är ju så att säga engagemanget. Det är ju bättre att ha två stycken som slår upp saker och skriver saker. och förmedlar saker och, eller delar saker från någon annan som gör, alltså en mer aktiv, engagerad församling. Och det är ju där det är och det är som jag säger, vi har ju en otroligt fin, så att säga, entitet i det här. Där så att säga, engagemang och aktivitet är påfallande högt. Där, så att säga, viljan att bilda sig själv i de här frågorna är jättestor och aldrig varit större. Det är värt hur mycket som helst. Det är egentligen inte så mycket värt liksom att ha 100 000 gillare på, alltså som inte gör någonting i den delen. Det är ju det. Och det är det här, alltså engagemanget är ju det som spelar roll. Alltså förmågan att uttrycka sig själv, alltså formulera sina tankar, att söka information och utifrån den sökta informationen så att kunna dra nya slutsatser själv. Det är ju det som är liksom utvecklingen i det här och det är så samhället ska utvecklas och kan utvecklas. Inte på något annat sätt och vis. Det är faktiskt jätteviktigt och det här är ju någonting som gäller över hela jorden och inte då minst i Sverige. Vi kan väl säga först som sist att eh, ja, det är, jag har vänt massa saker nu. Wisconsin tycker att deras val var lite halvdåligt sådär och vill inte vara med om det här senatsvalet. Men då kan vi säga det först som sist och sammanfatta det. Det handlar ju alltså om att få till en utredning och den må ju vara aldrig så kort, tio dagar kanske, till exempel. Där man så att säga, och sen är det naturligtvis upp till utredande part då att belägga vad man påstår för någonting i det här. Men det har man naturligtvis, eftersom man har vetat om det här under väldigt, väldigt lång tid, så har man naturligtvis förberett det också. Det, man får inte vara naiv, alltså det är inga duvungar på det sättet. Och om man lyssnar till exempel på Stibanon igen då i, det här, i de här sammanhangen då, så kan man ju säga att han har ju vetat om det här bra länge då. Och det finns ju alltså människor som har gjort enorma arbeten i det här, brutit ner allt det här så att säga statistiskt och sen har man säkerställt det här med teknisk bevisning. Så det här kommer inte finnas någonting att diskutera om i den delen. Att man nu skramlar och utser då senatorer ändå, eller tidningarna utser senatorer ska man väl säga. Det är bara vad det är alltså i det här sammanhanget och då får man tänka sig in i det här, ur det här perspektivet då, med vad så att säga, informationshanteringen spelar för roll. Det är som alltså man försöker alltså ljuga sig till någonting här i, det, i den delen. Och det är naturligtvis inte alla som vill köpa det och alla vill naturligtvis inte acceptera att det inte är mediekanalerna som bestämmer över konstitutionen och den så att säga, rättsliga grund som ska ligga för olika saker. Det är faktiskt tråkigt. Det är mycket. Det är, alltså Dramaturgin i det här Den är ju liksom Den är ju jätteduktigt gjord. Alltså hur man har skapat en berättelse då. Hur den är uppbyggd och alltså, rent strukturellt då. Och, så där. och då ska man ju så att säga. Ja, det är lite som rocky -filmerna. Han är ju nedslagen i näst sista ronden och ser ut som fan själv alltså. Men då, då händer det grejer alltså. <laughs> ja, det här är rena... Hollywood-soppan och Steve Mnuchin. Han har en del att säga i de grejerna. Så han har ju fan regisserat eller fixat ihop med Max-filmer och annat sådär. Så att han har väl en del om dramaturgi att säga, kan man tänka sig. När, ja, den här historien med bandet då, som läckte. Då så kan man säga så här att det är väl en Naturligtvis inspelat från båda håll såklart. Så. Och i eh, början så är det naturligtvis en tanke här att det här ska ju göras så smärtfritt som möjligt. Det finns inget självändamål att köra ner folk under marken så där, och hoppa på gravarna. Det, det är liksom inget självändamål. Så då måste man ju ändå försöka ge folk chansen då att bättra sig. Och det, det kan man väl säga så här i det amerikanska fallet så, så det, det är ju liksom det verkar ju hedervärt helt enkelt att göra på det viset. Men så kan man säga också så här att i vårt svenska fall så är det ju inte så att vi upplever att det finns en uppsjö med stämmer och figurer som påtalar vad som egentligen utgör det bärande problemet och vilka krafter som egentligen har gjort vad för att komma till vilken utveckling för det här landet. Så är det också. Och eh, Det är inte särskilt troligt att vi så att säga, kan ta en karbonkopia på det amerikanska beteendet på det sättet. Eftersom vi har varken den konstitutionella grunden eller någonting annat. Och allra minst den statsförvaltning eller byråkrati som USA har. Den må vara hur korrumperad den vill i USA, men en sak är i alla fall säker. Den är inte mindre... In konstitutionellt eller institutionaliserat korrumperat i Sverige. Det är helt säkert. Det är mer alltså och det har varit längre. När vi började med det här spektaklet, alltså, för ett fantomliv sedan, då fanns inte Amerikas Förenta Stater. Det har hållit på länge, länge här alltså. Längst på alla platser, eller i alla länder, eller av alla länder, på hela jorden. Det finns inget land på den här planeten som har institutionaliserat korruption så länge som Sverige har. Och det var själva syftet. Det är Då är Louis De och Axel Oxenstierna var som de var. Det här var inga så att säga, som tänkte på samhället. Det var enskilda nyttointressen som skulle tillgodoses, punkt slut. Ingenting annat. Och här står vi idag när det här håller på att rivas från andra hållet, från en gammal koloni då. Som fanns i Delaware eller sådär. Ja, det är naturligtvis lite patetiskt då med den här vallstrit, höll jag på att säga. då. Men vallgatan eh, där då. då. Den säger nej nu då. De här kinesiska datajättarna eller techföretagen då. De ska då inte alls avnoteras. Så då kan man ju tänka sig så här. Men hur stark är den där egentligen den här äh, grejen på Wall Street? Liksom? Kan den bara skita i exekutivordrar på det här viset? Står den över lagen den där? Det är en sån grej som att man, man måste tänka till här nu. Alltså. Vad, vad Kan de göra så? Är det rimligt så att säga? Marknadsplatsen som sådan då? Det här Dow Jones Index, vad är det för typ av företag? Vilka företag är det egentligen i grunden? Egentligen? Att Nasdaq är vad det är, det vet vi. Så. Och vem som kontrollerar Nasdaq, det vet vi också. Men om man tar det andra, vad är det för någonting? Vi kan säga så här. Amerikanska IG Farben har inte att göra med det med i någon liten omfattning. Absolut inte. Absolut inte. Det behövs inte många googlingar för att kunna konstatera det heller. Det är som allting annat i det här. Det är, ja. När den delen kommer så kan man väl säga så här att är det så att Joe Biden har gjort utfästelser till den djupa staten i Kina? För återigen, Kina är inte en homogen entitet i det här. Det kinesiska kommunistiska partiet är inte heller en entitet i det här. Det finns alldeles säkert människor inom Kina eller kinesisk statsförvaltning eller det kinesiska kom, kom, kommunistiska partiet som inte springer enskilda globalistiska oligarkintressens rännarbanor. Det är alldeles säkert så alltså. Och Det här måste man komma ihåg och hålla isär. Och Det är oerhört svårt för många som bara vill säga kommunist eller kines eller. Nu måste Donald Trump-sidan säga att det är Kina på det viset, det måste man göra, för den amerikanska befolkningen är inte opinionsbildningsmässigt mogen för att hantera att det kommer in ytterligare en parameter i det som ska vara det motstånd man ska enas emot. Då. Så så det kommer vi få höra mer av här nu. Det är liksom inte, ja, Idag kommer Donald Trump att presentera de verkliga siffrorna i Georgia till exempel. Och på tal om den här... Stauffenberg eller jag säga, men han var ju med i ett annat sammanhang. Och det handlade om en marionett åt Djupa staten den gången också. Men den här gubben i Georgia där, han har väl fått ett erbjudande kan vi tänka oss. Men så har han samtidigt haft en möjlighet att få göra rätt då. Men sen är det väl så att det finns mer i bagaget än vad man kan bära med sig på en gång helt enkelt. Och De andra kommer hitta det som ligger kvar bakom. Så det hjälper inte. Många har målat in sig för hårt i hörnet. Och det finns inte mycket att göra åt faktiskt. Det är... Märkligt då, i de här, ur det här perspektivet när det gäller valfusket, då, så kunde man ju tänka sig då att om nu snacket är då liksom att man ska ena befolkningen, ja men då verkar det ju jättebra att ta bort misstanken om att det har förekommit eller föreläget valfusk. Det verkar ju en helt otroligt smart grej att kunna visa upp, liksom. Nej, men har vi all... det finns ingen som helst teknisk bevisning, inga grunder och så vidare. Ja, men fine. Men det är inte samma sak som att man ska säga det bara. Då måste ju vederbörande få titta till exempel på maskiner De måste få kolla de här rösterna och så vidare. Det finns inget annat. Och har man inte fuskat då kan man ju visa det, vad spelar det för roll. Om det tar en dag, tid hit eller dit liksom, det, är ju ingen, det är ju ingen sak. De människorna som ska göra de här undersökningarna som man skickar fram, det är ju forensiska experter just på det, så de vet ju vad de ska göra, de behöver inte hundra veckor på sig. Så det är liksom inte frågan om folk ska komma på vad det är de ska göra. Det vet de redan. Men av någon anledning så vill man alltså inte undanröja alla tvivel om ja, valfusk och sådana grejer alltså, eller att det har gått rätt till. Nej, man vill inte ena befolkningen som man säger att man vill. Och varför? I så fall, varför ljuger man om det också då? Det är ju märkligt kan man tycka då. Och eh, det är Väldigt tjusigt då när vi konstaterar att Dagens Industri skriver, då, det gjorde jag alla andra tidningar också naturligtvis, men var ju tvungna att eh, du kan sprida smittan även efter vaccinering. Ja, men då så, då vet vi ju. Då vet ju vi det. Mm. Och då blir det ju allting som de har sagt och gjort, blir ju väldigt konstigt då. Vad ska vi tvångsvaccineras för? Jag menar, om jag vill dö, i och ut, för jag vill inte ta risken att bli sjuk av något vaccin? Ja, men då är det väl så. Ja, men då, då tar du massa plats extra på... Ja, men då säger vi så här Men det skiter väl jag i den här vården då. Om jag blir sjuk och inte har tagit det där vaccinet. Fine liksom. Ja, om jag blir intagen och... Ja, så. Och så visar det sig att jag inte har tagit det. Ja, men då får de slänga ut den då. Om det är så. Det är inte mer det. Helt enkelt. Men det är knappast troligt att man inte ska laga ett benbrott för att, eftersom det sprider ju varken mer eller mindre. I så fall, så det håller ju inte riktigt. Men det här är någonting som har startats när, eller senaste dygnen och det kommer naturligtvis mer i det avseendet och det kommer mer ur andra perspektiv. I Polen har man bestämt att man ska smälla på, ja, Facebook och Youtube till exempel då 2,2 miljoner dollar varje gång de censurerar ja, det fria ordet. Och det är ju ett intressant grepp kan man tycka. Det kommer bli väldigt mycket att göra för deras vidkommande, så mycket kan vi ju säga i alla fall. Eller också får de väl finna sig i att inte censurera alls då, helt enkelt. I Kina är det Ja, hårdare tag helt enkelt. Och det drar ihop sig för man måste bli av med den djupa staten. Så vad som händer i det sammanhanget det är att man dömer en finansman till döden för mutbrott. Man kan ju säga att om man dömde alla svenska statstjänstemän som har begått mutbrott till döden, ja, då skulle vi inte ha en enda kvar nästan. Det är ju så det är när det är Stockholms byråkrati det här handlar om, som bygger på institutionaliserad korruption. Och också att kunna mörka det här i skydd bakom ett rättssystem avpassat för att det här ska kunna leva vidare. Det är mycket, mycket speciellt. Vi tror inte att det här kommer bli så roligt för de som håller på med sånt i Kina. Och det finns ju några svenskar som på ett brutalt sätt vis har lagt sig i Kinas inre angelägenheter. Ett antal av dem kan väl inte helt avfärdas från misstanken om att kunna hamna i vissa problem i de här sammanhangen. Resbenägenheten till Kina måste vara avtagande och det kan man tydligt se. Nu fram idag till exempel, det igår, så häktades en amerikansk advokat i Hongkong för brott mot, så att säga, det är en kinesisk säkerhetslagstiftning i det här. Och eh, som väntat just nu i tiden så hotar då Huawei och stämman den svenska staten. Det är helt självklart naturligtvis. Och det i sin tur kommer inte att ske i Stockholms eller på Brunnsgatan. Det kommer att ske i USA där då de här så att säga, stämnings eller summorna i sådana stämningsmål. De, de kan ju bli betydande helt enkelt. Och med det i ryggen och dessutom möjligheten att köra 1-1. Då vill det sig riktigt illa så åker Eriksson ur Kina och svenska staten får betala för kalaset också dessutom. Det är ju ganska speciellt ändå. Och det där stämningsbeloppet kan ju tänkas bli rätt så rejält. Kännbart skulle man kunna säga. Och ja, vi får väl se hur mycket kallt stål den här uppsättningen marionettfigurer tål. Det är vad vi kommer få se nu. Och det kommer inte bli så mycket heller. Det är... Jätteviktigt att man håller isär som sagt de här olika entiteternas innehåll. Att det finns en djup stat överallt hela tiden. Vi återkommer ju till det här och det är någonting som inte finns alls här i det här landet. Enligt många, så att säga, experter, eller ett antal experter i alla fall, inom alternativmedierörelsen Så är det också. Och varför det är så då? Ja, man får väl säga att det är en trist historia helt enkelt. Det här med att man stänger ner kanaler hit eller dit. Det är ju någonting som alla drabbas av i en eller annan form och som vi sa tidigare. Det är ju inte mycket att gnälla över nu. Det är som det är i läget och det är bara att liksom köra på igen. Och jag är väldigt tacksam för att ni hjälper till att Skaffa följare och ber folk engagera sig i det vi håller på med och läsa och ta reda på saker själva. Skriva inlägg, posta, dela och så vidare. Det är det som gäller. Här i Sverige just nu när det är 15-20 grader kallt i Norrland så är det väl inte mycket att hoppas på att stå och skräna på torget direkt. Det kommer liksom inte leda till så mycket till om vi säger som så. Utan det är det här handlar om det är så att säga kommunikationen på horisontalplanet, individerna emellan. I alla fall, så det är där så att säga, utvecklingen måste ligga. Det här är viktigt. Däremot så kan man säga att den amerikanska delen är ju något annorlunda här. I och med ett genomfört val och så att säga, det gäller att hålla trycket nu uppe på de här som faktiskt kanske ändå inte har begått så mycket jävla försyndelser så de har en möjlighet att resa på sig. Jag menar, om Mike Pence tycker att det är nog bra med att vi, eller att man reder ut det här, och låt säga under tio dygn eller sådär. Ja, och ja, då kan man ju säga så här att då kommer i alla fall ingen lasta honom för vad han eventuellt har gjort i övrigt alltså. Då har han bara den saken skulle ju förlåta honom en och annan dålig sak som att hålla på och kuckla med den här jävla Ryan bakom ryggen, på, uh, bakom ryggen på Donald Trump. Klart Donald Trump visste det alltså när Pence fick förfrågan om att bli vicepresident. Det är ju inte dumhuvuden det här vi snackar om. Men de vet att vara kalla, artiga, hålla korten nära kroppen. Så är det också. I Kina så vet man ju att det här håller på idag och det kan bli rörigt. Den djupa staten är oerhört pressad. Kommer man att göra så att det blir den här utredningen? För det är ju därigenom. För sen kan man backa alla de här valen som har varit i alla fall. För det har ju grunderna. Ja, de har ju inte ändrat något. Säger de. Ja, ja men då så. Då har man ju inte gjort det. Och då är det ju för ärligt om det visar sig att man använt Dominion-maskinerna och fuskat med dem då. Eller att Barack Obama har suttit och mipplat med det här ifrån Italien då i grund och botten. Eller det har mipplats från Italien i alla fall. Och Italien i sig är ju då som säger en Ericsson-filial av historiska mått. Med tillsatta diktatorer och annat. Och ja, man... Eh kan konstatera då att Xi Jinping beordrar den kine, kinesiska armén, alltså PLA, People's Liberation Army, då som är världens största armés, reguljära arméstridskraft. Då kan man ju säga så här att de ska vara stå, sitta, eller stå i högsta stridsberedskap. Alltså. Och ja, varje sekund alltså nu. Och det är ju inte så att Xi Jinping inte begriper att den djupa staten måste accelerera i anslutning till Kina nu. För att så att säga inte förlora fotfästet i den delen. Samtidigt som man då ökar på bluffen in i det sista i USA, då måste man göra någonting i Kina. Där, så att säga, I den delen ökar ju hotbilden där nu rätt så dramatiskt. Och Det är här man slår ner på de här Hongkong-protesterna och Hongkong-protesterna är ju alltså ja, i en, en lite omgjord form av regnbågsrevolutioner. Det är vad det är och ingenting annat. Det i sin tur är någonting som inte uppskattas i Kina eller i Ryssland eller i USA. Och Det är samma intressen bakomliggande igen och Ja, för de som inte vet vilka som sitter i styrelsen på Open Society Global och Malouk Brown och ja, Daniel Sachs och de här. Då är det dags att ni tar tag i den frågan nu och lär er lite om det där. Det går inte bara att sitta och lalla om energier och frekvenser i de här sammanhangen. Det kommer inte att leda någon vart. Man kommer ha rätt mycket på sig då innan man har kommit i mål med den. Delen. Utan man måste försöka ha ett li eller vara lite mer vidsynt än vad många har lust att vara. Alltså. Den krassa verkligheten, alltså, den är som den är. Och komma där och snacka om Gandhi gjorde det en och det andra. Det är ju som sagt det är ju typiskt som ett sådant exempel som sådana människor tar till då i det här. De har liksom ingen aning om det här med Palmedutt och tulehuset och vem som startar kommunismen, som Gandhi tillhörde och att han höll på i Sydafrika där och... I all, alltså det är hur mycket som helst. Och det här sitter ju liksom jättehårt ihop då. Och sen höll det på så där ända fram till Boforsaffären och det håller fortfarande på så på det viset. Och Ericsson är alltså, det är det deras land där de har flest anställda. Indien. Så där, ja, det är samma, samma, samma och då blir det lite sådär liksom halvlarvigt när man har en ska börja diskutera när man märker att man har ingen koll på någonting liksom. Hela fundamentet är ju tokigt liksom. Och eh, ja, när New York Times som ägs av Salzbergers då och Salzbergers höll på tillsammans med Warburgs och Wallenbergs under andra världskriget. De håller på väldigt länge sådär och, och de höll på med en organisation som är Nybrett och de, ja, de var ju jätte hårdnackade. Man fick inte snacka skit om Hitler då. då på 30-talet så där No attack on Hitler policy hade de. Och man förbjöd då demonstrationer och andra sinnesstörande tillställningar. <hör> För man fick inte kritisera Hitler då. På den tiden så gick det ju inte så bra det med Hitlerprojektet. Det skedde så lite grann när han kom på att han blev lurad då. då. och eh, Ja, i alla fall så insåg man att det där skulle man inte komma i mål med. Så var det med det. Och eh, det här, och möjligtvis är det väl så att Smash hade en rätt så bra koll på vad de här pysslade med då. Så därför räddade man så att säga det som var Sovjetunionen då. Men hur som helst, det här New York Times i alla fall, och nu skriver de att Dan Eliasson i blåsväder och det är ju fan lite speciellt ändå alltså. Det här är ju gänget som annars ska hålla honom bakom ryggen helt säkert alltså. Han är ju liksom en riktig statenfigur figur eh, Det är komiskt då när man ser att det här Red Bee-historien då som är ett dotterbolag till Eriksson. De har ju lite olika sådana här mediefirmer i som de har i örat eller har strypkoppel på. En av dem är BBC. BBC tar också upp det här med Herr Eliasson. inte det fantastiskt? Det kan inte ligga inom deras vanliga så att säga, intressebäring. Det kan inte vara så. Helt säkert. Men nu gör de det alltså. Och eh, ja, inrikesministern Danberg har ju ett påbrå som heter duga. Och han gör som alla andra i de här sammanhangen. Han ska inte lida för hans farsa vad som han var. Men han var ju i så att säga facksammanhang och han åkte väl rätt rejält på korruption. Och, det var. och så någonting har väl Micke Damberg lärt sig i alla fall. Och jag har väl i alltså, alla fall hört honom säga en och annan sak som han ångrar att han sagt i närvaro av mig. Det är också helt säkert på Stockholms universitet på någonting som heter kunskapsdagen. Han och en annan fin filur som är kompis till honom. Alltså. Och Han heter Anders Lindberg. Och på den tiden var han spindoktor på Sveavägen. Numera är han ju som sagt ja ledarskribent på Aftonbladet. Så det här är ju ett litet kluster här. Och det är det som är det fina med Sverige. För här har vi så lätt att se. Men nu är de här igen liksom med sjökvist Och förra veckan gjorde du de det liksom. Och nu är det det här. Det blir liksom inte något Alltså det är ju skitlöjligt helt enkelt. Och möjligen är det väl någon som har gjort en Åsa-Nisse-film sådär som har tänkt på att gestalta på det viset för att det kanske går att... ja, sådär. En annan fin upplaga eller en annan fin mediekanal då är Washington Post, Wapo. Den ägs av herr Jeff Bezos som har någonting som heter Amazon som har en massa servrar här i Sverige och ja, vad ska man säga om Jeff Bezos? Amazon var en Volvo modell också. Och tillställningen ligger i Eskilstuna kan man ju säga också. Men hur som helst så presenterar man då att ja, de här tio före detta försvarsministrar då som har skrivit en massa saker och där är Dick Cheney en av dem och han fanns ju då i början på 2000-talet i samband med 9-11. Då var han i farten ordentligt. Han har en dotter numera som är då inblandad i politiken, lustigt nog, lite grann som Danberg och hans farsa. Det här är ett system som så att säga går igen då. Man, folk, de umgås privat och de lär sig så att säga de här beteendemönstren av varandra då och också, så de lär sig, om vi ska säga, koderna då. Men eh, ja, det är ju billig buskis och ingenting annat. De här, så att säga, undertecknande 10 undertecknande 10 försvarsministrarna, de i alla fall tycker då att, eh, ja de kritiserar Trumps konspirationer mot författningen och förslagen som har läckt ut från vi, mötena i vissa hus. Och, och det här med att använda militären för att förklara valet, det motsätter dem och säger att det här är det rena statskuppsförsöket. Och men nu är det ju faktiskt så att Donald Trump inte har gjort det än. Det är ju liksom så. Och man kan ju säga så här, den dagen om man eventuellt bestämmer sig för det, då lär inte de ha så stor chans att öppna käften i några tidningar, om man säger, och bilda opinion. Och med, om inte det är så att Donald Trump kanske har missat detaljen med att det moderna kriget till 80 procent består av informationshantering. Alltså kom igen nu det här. Alltså, det, hur, när man vrider och vänder lite på de här grejerna så ser man ju att det är löjligt som det här är, helt enkelt. Det är varken mer eller mindre. Vi, ja, så att säga, vi måste hålla tag i det här och vi måste förstå att de här lagarna, i alla fall i Sverige, banklagstiftningen är inte till för att gynna den enskilda medborgaren och skydda mot banken. Det är bara så alltså. Och det här är inte skitsvårt att fatta. Och det är minsann inte den enda lagen. Vi har som sagt grundlagar och det här med att ha folksuveränitetsprincip och monarki samtidigt och inget ansvar. Det, alltså det duger inte ens att ändra lite och så ta det ena eller andra, Nej, men inte så. Alltså. Det här är genomgjutet gjort för att den institutionaliserade korruptionen ska kunna fortleva, varken mer eller mindre. Det har aldrig funnits tillstymmelse till avsikt om någonting annat. Man kan ju säga då så här att visst intelligenta gangster styr belästa busar för att kontrollera nyttiga idioter. Absolut. Det här har man till och med kommit på hos Steve Bannon nu att det här är en bra grej att ta. Så det har man börjat med. Vi har som sagt hållit på att säga det i några år på det viset. Men det här... Någonstans så tycker man att folk borde släppa sina känslogrundande värderingar. Det är fan uppenbart nu alltså vad det här är för någonting. Och det blir inte mindre uppenbart med tiden, alltså det är inte det. Det blir bara värre, eller mer uppenbart. Men många gör istället så att de kör ner huvudet ännu hårdare, eller upp huvudet, ännu hårdare på den plats där solen aldrig lyser. Ja, de står ut med så att säga, odörerna i den delen i alla fall. Och eh, när det gäller institutioner så är ju till exempel en finns en enda ständig ordförande och ständig hedersordförande dessutom för Interpol. Det är kontantnalle Ta uppsättningen med Interpol-chefer och betänk att Interpol förmodligen inte har bytt intresseinriktning intresse så mycket. De har samma syfte hela tiden. Och och när Iran ber om hjälp med att arrestera Donald Trump och 47 andra officiella då för att ha dödat general Soleimani, då får man väl tänka sig så då är det knappast själva åtgärden som är frågan här, utan nu är frågan om Interpol istället. Interpol är en kalanka organisation korrumperad bortom allt, som ja, senast när kinesen som försvann till exempel. Han hade uppenbarligen inte betett sig så att alla var nöjda med han. Helt säkert på det viset. Men så ska man veta också att de här kineserna som sitter och klagar i olika västerländska medierna inte nödvändigtvis verkar för den kinesiska befolkningens fromma. Det är ju en annan sak. Och som sagt, när det gäller vad så att säga filosofisk materialism eller filosofisk idealism så är det så samma fördelningsbas på kommunistdiktaturen som det är på kapitalismen. Det är olika fördelningsbas men det är samma grundläggande tankesätt så värderingsmässigt. Det är materialismen som är den styrande. Det är där lyckan sitter. Och det är väl lite tokigt kanske och det borde kanske folk förstå lite bättre nu, kan man tycka. Det är klart att i Pennsylvania har det flyttats 432 000 röster. Och ja, de har bestämt sig för att de ska undersöka saken helt enkelt och vill inte vara med och svära in några senatorer förrän det är avklarat. Det kan man ju tänka sig kan vara lite allvarligt och det här kommer spåra ur när de här undersökningarna börjar såklart och de här de tio dygnen som kommer här efter då givet då att Mike Pence gör som han ska nu då idag. Det kommer ju bli någonting att minnas helt enkelt så då får vi väl möjligtvis kliva upp mitt i natten här och slå upp en grogg och sitta och så att säga pokulera kring det då. Men det kan ju vara trevligt. Men eh, ja, det är många saker som är speciella. Kommunal varslar om strejk, 55 000 anställda inom vården. De är alltså privatanställda de här och lyder inte under vanliga Kommunal då. Det här är ju helt bra för alla äldre då naturligtvis i de här tiderna. Och eh, tack och lov så kommer ju olika saker då som till exempel det här med vaccinen hjälper inte, så ni förändrar ingen smittspridning i någon omfattning alls som man kan påvisa. Det vet man ingenting om helt enkelt och det kan man inte säga det. Det säger Tengil också och eh, vi får ta honom på orden helt enkelt. Och eh, när det kommer då till Dan Eliasson så har han nu bestämt sig för att han ska avgå och eh, ja, jag vet inte hur mycket han har på sig då, men stackel har han på sig i alla fall. Det är alldeles säkert. Det är inte alls troligt att medierna kommer leda det här en enda tanke till för befolkningen. Det gör de inte. utan det, så att säga, Befolkningen ska hållas i ett så att säga, vegetativt tillstånd, en, som grönsaker. Intellektuellt, det är ju liksom själva syftet med skolväsendet, utbildningsväsendet och allting. Det ska inte hållas på med massa jävla ja, sekventiella korstabuleringar här över olika förlopp med olika markörer eller personer. Det ska inte hållas på med sånt helt enkelt. Nej. Och, och det kan man ju göra så alltså, även i statistiska sammanhang då. man... Ja, får man lära sig. jag var ju förr kanske, det var 80-talet och så där. Men fick man lära sig att man läser läs, läs sådana här deskriptiv statistik, det. Och, och sen var det statistisk analys och sådana grejer. Fick man lära sig sådana där grejer. Och det var väl ganska sådär händigt då. På så vis. Man kunde komma fram till liksom... Ja, Utifrån två stycken kända fakta kunde man komma fram till en tredje då och så vidare. Man kunde ju leda det här baklänges också. Så här. Vi tror att syftet är det där liksom och så står vi här nu och så påstår om att... Så tror inte, då ska man säga att då var de inte så, vi drog en linje bara. Vi extrapolerade bara. Och så kan man hålla på så där. Och det är ett bra, så att säga, en, ja, en induktiv metod att mäta bakåt. så att säga, vad, Hur har det här inducerats? Till exempel. Ja, och... Eh, ett annat sätt att tänka på helt enkelt än vad så att säga, man helst har uppfostrat det, den svenska befolkningen till. Det är bra som sagt med att titta på de här amerikanska delarna nu som håller för en granskning. Stivan och är ju som sagt som jag, verkar nästan lite tjatig också. och Det måste vara för att alla tjatar om att vi är så lika då. Det är vi inte alls. det så här jag är ju Ja, betydligt prydligare. Om du rufsar till hår så är det exakt ut som. Ja, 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 det får vara som det är med den saken. Det är tanken som räknas helt enkelt, som bekant. När James Bond dyker upp hela tiden i de här sammanhangen, han Stevenson då i verkligheten, och, vi, och så är det smärs och sådana här grejer. Och. Ja, men jag förklarar det här sitter ihop då, mina föreläsningen. Och så är det MI6 då och allt vad de håller på med och de här agenterna som har fifflat runt hit och dit. Och ja, de var ju beroende av telefoner och ja, ni vet det här. Och ja, och nu visar det sig, förstår ni, att nu är det en bondbrud här, Tanja Roberts. Ja, som visar sig vara levande va. Och ja, alla trodde de var död. Konstigt. Just den, just den genren också i de här sammanhangen. inte det festligt? Det finns säkert andra människor som rapporteras döda som inte är riktigt är fullt så döda som folk kanske tror. Och Varför tar man upp en sån här och just kopplar man in James Bond också som är liksom ändå i faggorna precis och stryker runt hela tiden. Sådär. Och nu kommer han springa in här på scenen igen. Alltså. Och underrättelsetjänster, hållaksbusiness... ändå. Det kanske är någonting. Det kanske är det någonting. Är det någon? alltså, varför gör de så det viset? Och sen är det ju fantastiskt då när man så att säga, kan konstatera att här, de här grejerna är ju alltid snygga. De kommer ju, alltså, man tänker så här, det kanske kommer Ja, America online eller Ja, sådär. Men eh, nej, det är faktiskt ryska medier som kommer med det här då, då. Det är ju fantastiskt. Det är som sagt, jag tror vi har en, gjort, visat en bild någon gång på det här med någon slags mittpunkt på universum, då Globen. då. En världens största skalmodell då, då för universum. Eller för den här galaxen i alla fall. Och, eh, ja, och så står det fyra man då och tittar med förstoringsglas i ljuset från verkligheten då på den här Globen då. Vi tror det kan vara så faktiskt. Det kan möjligen vara så att man har koordinerat de här grejerna. Och det är naturligtvis absolut ingenting som uppskattas att man säger. Så är det också. Och ja, som ni ser, vi pratar om de här sakerna. Andra pratar om sina saker. Och, ja, det är inte så mycket korstabuleringsvävar ambitioner? Nej, det är ju inte det. Det är ju inte det. Men det är ju det som räknas så att säga i det här. Att kunna värdera saker sekventiellt och parallellt hela tiden i förhållande till varandra. Det är ju liksom det som är hela grejen nu. Och det måste man tänka på. Om det så gäller, räkna rösterna i USA eller om det gäller att förklara vad Eriksson har haft för sig på olika platser. Ja, och i förhållande till vilka utvecklingsförlopp som har förevarit geopolitiskt och vad som möjligen syftet kan vara i vad som kommer. Ja, då är det det här som gäller, det sättet att tänka. Och det är viktigt. Helt enkelt. Det går inte bara att säga att nej, men det finns yttre magi eller det är nazisterna eller kommunisterna eller ateisterna eller islamisterna eller homofilisterna eller någon annan sån där istism. Då då. Det går inte och eh, på tal om det så kan man väl säga då, säkert äh, Mike Pompeo har ju rest runt väldigt mycket då. Sudan, Sydafrika, Brasilien och så vidare och eh, ja, 150 länder då har han åkt runt och skrivit avtal då. det här avtalen grundar sig på det här MOU, alltså Memorandum of Understanding då, som handlar om Clean Network, alltså rent internet då. Och eh, det var en enda nation eller ett enda land sa vi då i Trosa där. Som eh, ett enda EU-land som inte har gått med på det där och vi vet ju inte säkert vad det är för land någonstans. Det vet ju inte vi sådär bara. Men eh, det ligger väl i farans riktning att man kanske inte pratade så mycket med Sverige i de här sammanhangen av någon anledning. Det fanns ju inte så mycket att prata om det. Men det hade, för, för om det var så att Mike Pompeo hade kl ja, klart för sig att eh, det fanns något som hette Panda Electronics eller att Ericsson var ett nationellt säkerhetsintresse för USA eller att eh, Börje Ekholm var en slags direktör för Alibaba eller att eh, Neil Chen Skapade TikTok och blev rik genom att notera sig på Nasdaq som kontrolleras av oss och vidare och så vidare. Eller kanske någon annan, Josef Tsai som gick direkt från Investor till att skapa Alibaba. Ja, Men det hänger inte så mycket ihop. Men flyga in i den hårda diktaturen i Kina och hämta labbutrustningar hur som helst, det går bra. Ja, och coronan i på solen upptäcktes av en här Edin, en svensk, har man sett. Ja, och som sagt, det är bara att köra ihop det här. Vi tror att eh, det kommer att bli hårt för Sverige i det här. Det finns ingen chans att det liksom blir något annat. Jag menar, när Stefan Löfven går in på guldfynd och har livvakterna stående utanför. Och dessutom hamnar på kort då får man nästan, eller på bild, då får man nästan tänka sig att... Eh, ja, han hade ju inte ens ansiktsmask på sig heller inne på guldfynd. Och livvakterna hade inte heller ansiktsmask. Ah. Man säger så här, som opinionsbildningsstrateg hade man inte tyckt det där var något fördelaktigt. Här var han ute och sprang rakt emot sina egna anvisningar och ja, det är vad det är nu helt enkelt. De har Stackel på och eh, nivån under Investor är väl ungefär där det skallrar som allra värst nu. Det är jättespännande i Tanzania sen valet. Det var nämligen valfusk. I de sammanhangen har Sverige en hel del att tillföra diskussionen, alldeles säkert. Det finns någonting som heter Sweden Abroad, finns det någonting som heter och det finns en rad olika sådana här organisationer. Och de här organisationerna, de arbetar bland annat för att till exempel ja demokratiutveckling och sådana här grejer, här elektroniska val då, som, som det här i Tanzania, där det är valfusk alltså. Ja, och mängden så att säga ericsson och i Tanzania, den är ju så mer än påtaglig. Dessutom finns det då, ja, så tjusigt då att de här, i USA finns den här organisationen också då, när det gäller de här valen och så vidare. Och det kan man väl säga är en lite speciell tillställning i form av Madame Karin Enbom som håller på med det där. Det kan man nog säga faktiskt. Och eh, ja, vem är då Karin Enbom Palmqvist? Ja, hon eh, håller på med det här då på heltid då, eller har gjort i alla fall. Nu kanske hon har gått i pension, men det spelar ju en mindre roll. Och eh, Swedes Worldwide heter den då. Och... Eh, den håller på med massa olika obskyra grejer som faktiskt, som man kan, de bara för att göra det enkelt i USA då håller man ju på med det där öka engagemanget och så vidare. Jag ser inte det lite, och, och det här samarbetet är just på statlig nivå det här och så. Och då kan man ju tänka, hon har varit ambassadör alltså. Och då kan man väl säga så här, om det nu är så att det är CIA som har skapat domin, själva mjukvaran, programmet till dominion så kan man ju undra om det inte, liksom, går det här ihop verkligen på, på, på är det seriöst det här alltså? Och det kan man väl tycka då att det kanske inte ser så jätteseriöst ut. Det kanske rent om inte är seriöst alls. Och eh, ja, Swedes Worldwide de har som mål då att eh, ja, implementera svenska värderingar generellt. Och det kan man ju säga så här, det får vi jävla vara tacksam för att det inte har gått längre än vad det har gjort i världen alltså. Och eh, ja, det är naturligtvis större jämlikhet och allt det här vanliga skiten som inte betyder någonting. Samma gamla tomma klyschor som betyder allt och ingenting, som det var beskrivet en gång. Det här, ja, Karin och den här organisationen, alltså ger mer och mer människor möjligheten att utöva sina demokratiska rättigheter, att rösta genom de här elektroniska maskinerna. Ja, ja, det kan man ju fan säga. Eh, Hennes syster heter Barbro. Hon har någonting som heter Barbros finest. Och Hon har en annan bekant också, så här som hon har fått betalt av via en stiftelse på Handelshögskolan i Stockholm. Och han heter Jeffrey Epstein. Eller Epstein. Och eh, ja, så är vi tillbaka där den vägen också. Det går så att säga runt det här. Och för att vara riktigt säker på att det går rätt till så måste man ju ha en revision av verksamheten och systrarna Enbom har ju varit i den här svängen under väldigt lång tid. De är kopplade till kungahuset i alla fall, Karin, eller Barbro Enbom. Och ja, helt enkelt. Frågan är väl inte om Carl Gustaf ska visa sig ha vara bekant med Barbro. Det är väl snarare när det ska komma och visa sig. Och eh, ja, eftersom då vi har nu fått reda på att Bert Milton tänker sjunga ut om det här. Och, men Bert han har ju massa saker att tänka på i övrigt ska man väl säga också. Så han verkar ju lite... Men men, han har väl tråkigt eller något kanske. Inte vet jag. Det finns massor att berätta om de här historierna i den delen. Och eh, jag har ju varit i nattklubbsvärlden under Många decennier så här. Och eh, ja, jag har väl lite känningar så där här och håller kontakt så där. Och jag har väl varit rätt mycket i det här då. då. Ja. Jag har sett fler horor, mer vapen och mer narkotikaförsäljning än vad ni förmodligen tror. Helt enkelt. Och eh, ja, sen är det ju naturligtvis som det är där med hur brottsprovokationer och allt sker. Det kan man ju säga så här. Det. Sverige är speciellt i de här sammanhangen, helt säkert. Helt säkert är det så. Och det visar sig då mera, att det här går ju rakt upp i, så att säga, vad som är institutionaliserat och det används som medel i de sammanhangen för enskild nyttomaximering. Det är Ungefär så oseriöst som man någonsin kan tänka sig. Naturligtvis det här amerikanska bolaget som har blivit hackat då. De, telebolaget, det sitter ju naturligtvis ihop med det gamla vanliga bolaget som håller på med kärnteknologin i telenäten. Så, så det är inget. T-mobile är alltså vad det är. Det är Ericsson. Det är lite annat namn på det bara och men, men. Hur som helst, det kommer fram nu att eh, kungen försökte ordna sexfest med porrstjärnor i Cannes. Det är inte den enda historien som finns där. Det finns en historia om en stor jävla Finlandsbåt som hyrdes in där. Och ja, med... Kanske, den kunde ju Bert Mil Milton istället berätta om. Det är lite rolig. Det ja, gick inte så bra när azabagianerna kom med teleskopbatongerna, om vi säger så, så i alla fall. Det gick åt helvete med den grejen. Och ja, Tengil han tycker att det är oklart vad målet är med allt det här numera. Det är oklart vad målet är med allt det så. Vi har inte fått klart för oss vad man egentligen har för mål med att vaccinera personalen då. Vårdpersonalen. Nej, det vet man inte. Det är viktigt att ha klart för sig vad vaccinet kan och inte kan göra, säger han till TT. Till exempel är det oklart om vaccin skyddar personalen från att sprida smittan. Ja, då kan man ju säga att det är färdigsnackat i den delen då. Så ja. Och om sen Daniel Eliasson tar sin Mats ur skolan här nu och eh, tycker att då kan man, nu kan man säga så här att nu har inte, ja, så att säga, de som driver den här tesen om covidiotin, de har inte lika mycket vassa tänder längre. Så kan man ju säga, att de har en hel del att börja förklara istället. Helt enkelt. Och om de tänker låta bli att och sitta och vänta på att ekonomin trillar ihop, ja då önskar de varmt lycka till när folk i övrigt kommer på vad de har ställt till med. Så nu är det nog dags att skärpa sig för alla som håller på med skräckpropaganda kring det här. För nu kommer det komma allvar. Helt säkert. Ekonomin havererar ändå. Och anledningen till att det här spektaklet dyker upp överhuvudtaget är just för att dölja den saken och verka som en lämplig syndabock. Varför man måste skära ner på ekonomin. Men det här har vi förklarat flera gånger så det behöver vi inte. Ta en gång till faktiskt. Det är mycket, mycket, mycket käckt faktiskt idag. Det är, ja, det är så här contingent plan då som är eller en utredning då som gäller eller så är det väl då acceptera den uppenbara, korru uppenbara korruptionen och slänga konstitutionen åt helvete och låta den djupa staten dominera totalt och då har vi snart kaos och helvete över oss överallt. Eller så kan man gå i krig då, men det finns ju faktiskt inga sådana parter att gå i krig med på det sättet i reguljär form. Så och det moderna kriget ser inte, inte heller ut som att på det sätt som de här människor i allmänhet uppfattar att det kommer se ut. Det är alltså informationshantering. Åt. Det till alltså 5 procent på slutändan maximalt som handlar alltså om kinetisk militär verksamhet. Flytta på saker rent fysiskt alltså. Det är ingen stor del av det här längre och det kommer aldrig att bli så igen heller. Ja, det är ganska så tråkigt då kan man kanske säga att när det kommer in en, ja så att säga, Pandemi, Pandemic Scam Act från 2020. Ja, men när, när det kommer in en sån som handlar om pandemibedrägerier. Då måste man ändå tänka sig att det är någon som misstänker att det kan ha förekommit bedrägerier här. Det måste man fan kunna klara av att tänka ut. Någon misstänker, och den här då han misstänker det så mycket som man skapar en lag. För att komma till rätta med det missförhållandet. Men det är ju inte så där jättelite alltså. Det är ju rätt så rejält. Kan man säga. Och det är väl ägnat att man, manat till viss Eftertanke i det här nu då. För det är inte liksom, det är inte sådär skitlite egentligen som kommer på en gång här nu. Och det har vi sagt under hur länge som helst att det ja, det blir värre alltså. Och den här veckan och speciellt idag kommer det bli, som sagt, det kommer det bli vad det blir. Det är Pennsylvania, de tycker att det här är åt helvete, helt enkelt, som vi sa. Och eh, man kan ju vända på det och säga så här, ja, men om nu en stat säger att det är så in i helvete mycket valfusk, så vi, och, och det, då kan man säga att den staten erkänner ju att det är det. Och, men det är fortfarande så att man från Trump sida säger att ja, men det här är ju liksom överallt. Ja, men vore det inte rimligt då att om en delstat erkänner, eller min majoritet att det är så, då verkar det ju liksom lite konstigt att inte de andra delstaterna ens verkar vara beredda att redovisa verkligheten i det här. Utan istället verkar de, vill de mera hålla sig till något annat. Istället för att gå till botten med det här och se vad det är. Så man kan få slut på det här jävla chattet. Det är som vi har sagt hela tiden. Visar det sig att det på saklig grund är på det viset att Donald Trump har förlorat det här och det inte förekommit en massa valfusk. Ja, men då får väl han bara slå ihop klackarna och hålla käften. Det är ju inte mer än så. Det, det finns inget annat. Och det här är ju liksom inte skitsvårt heller. Det är ju fan riktigt rätt alltså. Och här är det svårt, för det här är ju ingenting som de så att säga trollhälveterna köper att man säger. Nej, det går de inte med på. Av förklarliga skäl naturligtvis. De måste hålla igång polariseringen. Det går inte att vi säger så här att... Ah, är det så att han har fel, då ska han fan ge sig också. Men det vill de inte höra ens. Då mister de sin roll i tillvaron helt enkelt. Och som sagt, allt ordnar sig om man utreder det här presidentvalet. Då lär det komma fram. Är det så att inte Donald Trump har någonting på fötterna, då är det ju så. Men det är ju bäst att visa att det inte är så, inte bara säga det så. Om de nu har massa, påstår att de har en massa bevisning, ja men då är det väl så, men låt dem lägga upp den här bevisningen, och det är ju vad som kommer ske nu, medan jag sitter här och babblar då. då. Och ja, en globalisering byggd på enskild vinstvaccinering, den är vad den är helt enkelt. Och det kan man ju ha som utgångspunkt när man drar sådana här perspektivlängder då, olika sekvenser. Vad började det med? Hur har det blivit där vi är nu? Och eh, vad är det man siktar på? Helt enkelt. Och eh, det kommer inte att gynna befolkningen. Alldeles, alldeles säkert. Det är livat i senaten och det kommer bli värre. Det är... Ja. Det finns många senatorer som tycker eh, att det här får fan räcka. Även i Georgia tycker man att det här kanske är lite halvdåligt. Det är... Spännande tider. Många kommer att bli väldigt besvikna snart och eh, ja, det är Kina som kommer in i det här spelet nu och vi har Ryssland kvar. Möjligen är det väl så att Ryssland tänker göra det som Stalin föreslog. Man skulle göra med handlingarna gällande Raul Wallenberg. Det ska vi inte Stick under stord med och därmed är Sveriges så att säga, goda förhållanden till den teokratiska staten Israel ett historiskt vrak. Det kommer de aldrig acceptera i staten Israel, att det kommer fram hur det här förhåller sig egentligen. Då är det fördel i den delen och då har vi så att säga ett klart problem inom Stockholms Stockholmsbyråkratin, kan vi säga. Det tror jag inte man har missat från, så att säga, högre håll i omvärlden. Och ja, det här med kängurudomstolen i Hag, det är som sagt vad vi har sagt att det är. Det är en jävla teaterbjäss, precis som Interpol är. Och det är bara att Konstatera att när Demokraterna i Svenska Dagbladet är demokrat vinner ena senatsplatsen i Georgia, då är det vad det är eftersom man från Georgias sida hävdar att det här kommer ta tid att räkna fram. Utan nu har man gjort en tidningsutnämning igen alltså. Det är ju anmärkningsvärt att konstatera att det är så. Man vill alltså ta liv av sig själv som ja, kanal. och eh, Mygelman då är ju också en av de här gänget runt Anberg och Lindberg. Och han hemligstämplar dokument om Tysklands Huawei-planer. Och det är ju så ganska tråkigt att konstatera att det är så jävla billigt nu. Och att Tyskland kommer att gå med Kina. Det är ju bara så. Men ja, Mygelman han vill inte höra talas om det är riktigt. Han vill inte visa de här ja, ambassadrapporterna då. Därför att vad är det? han säger exakt då, utan det ska vara någon sån här variant som han drar till med här. Han, handlar om någon mellanbefolkningsmässig... Ja, mellanfolk... just det, precis så här. I ett regeringsbeslut skriver statsrådet statsrådet Ygeman, alltså. Ynkeman. Ja, att det kan, an, det kan antas att det stör Sveriges mellanfolkliga förbindelser om uppgifterna röjs liksom. va <laughs> Vilken jävla lirare alltså. Ja, han och svin-Erik Alhem, liksom, det är ett riktigt jävla radarpar alltså. Det är bara för mycket. Och ja, vad ska jag säga? De har aldrig varit en bra på någonting. Det som <laughs> händer då, för att göra det liksom lite bättre för djupa staten, det är att det kommer ut massa ljudklipp då på Barack Obama som pratar med italienare då. Eller om italienare, eller med italienare då ett företag, då i ett italienskt företag och det här italienska företaget, ja det är ju som är inom det militära komplexet då kan man säga. Det är hårt kopplat till BAE och dessutom stenhårt kopplat till Ericsson. alltså att det, det är ju som det är och som har använt då det här underrättelseföretaget då för att påverka valet då, det amerikanska valet också dessutom. Och dessutom har ju William Barr varit där tidigare då innan och Mike Pompeo har också varit där. Så att Ja, det var ju så att säga i säck innan det kom i påse. Helt bombis. Säkert i alla fall. Ja, och ja, det är väl inte så bra för Barack Obama det där kanske. Men det kan väl vara så att Barack Obama har gjort vad han ska i andra sammanhang och det kanske länder honom till heder. Och ja, det är väl inte mycket. Den här Leonardo, försvarsgruppen där, eller Försvarsmaterielgruppen då, det är ju en, ja man kan ju gå in i det där och rota men som alltså, sagt Italien är vad det är alltså. Eller som Karl Gerhard sa då, att det i Vesuvio finns så mycket sump. Det kan väl inte bara vara en slump. Och eh, med det så kan vi nästan konstatera att eh, det här var valet i, som var nu då, senatsvalet här, i de delar där det var, det går exakt i mönster med det tidigare valet. Och det kan man ju börja undra här, vad i helvete har de inte ens lyckats med bättre än så? Men det har de tydligen inte gjort då. Och Donald Trump, han twittrade här för tre timmar sedan att eh, om eh, vicepresident Mike Pence kör, går igenom med det här och vi vin, kommer vi vinna presidentskapet. Det är så. Och det är så som vi Vi får se vad det blir av det där och det finns säkert fler vägar att ta sig fram i det här. Men framförallt så är det viktigt att den amerikanska befolkningen förstår. Och för vårt vidkommande gäller naturligtvis att vi konstaterar att medierna förmedlar den information som de gör med avseende på det här och så att säga, det sedan visar sig att det här inte alls stämmer. Då måste vi ta en allvarlig fundering på vad det här är för jävla medieklimat egentligen. Och vad de, de ska inte komma undan med att hävda att de är dumma i huvudet. Det räcker inte. Det är, ingen, det är en förklaring men definitivt ingen ursäkt. Det är bara så. Det, det, det kan vara brottsligt att vara dum i huvudet alltså också. Och Den här typen av vilsledning som leder fram till det här, att man gasar på så mycket det går för att stänga ner ekonomin för att kunna skylla på det, på en covidioti. Medverkar man till sånt får man skylla sig själv. Liksom. Medverkar man till eller komplexets olika verksamheter och, och så att säga säkerhetstjänsternas kontroll av befolkningen och så vidare. Har man medverkat i den här typen av jävla människofientlig sörja, ja då får man skylla sig själv. Helt enkelt. Nu har ju inte vi någon strafflagstiftning och sånt där. Vi har ju ingenting här. Och, och att ja, det skulle bli som på Gustav Vasas tid, att dalkarlarna kommer, de har ju slutat med det för länge sedan alltså. Så det, det, vi får helt enkelt rycka upp oss lite grann här och så. Men, men då är det också så här att, som sagt, de som Uppriktigt söker förlåtelse ska alltid få den. Men det är just det där med uppriktigt söker också. Vet man om vad det här är man handlar om, då kommer man ju, Och därför kommer det inte att duga ändå att säga att nej, men jag var dum i huvudet. Jag menar, det är väl inget svårt att sitta och det här. Allt, alltså allting de har sagt, eller mycket av det de har sagt, det finns ju kvar. Så det är liksom inga konstighet med det. Och för att knyta ihop det här lite då så kan vi konstatera att Joe Biden och Kina kommer ju att explodera naturligtvis. Vi hade ingen aning och Hunter Biden har naturligtvis ja, valsat runt i sänghalmen med kinesiskerna och, och så vidare. Och det har varit allting med House of Sweden och det här och de här olika företagskonstellationerna via Rosatom och det här kinesiska energibolaget, det har vi gått igenom så många gånger så det gör vi inte fler gånger helt enkelt. Och Lia som begär att lämna uppdraget som generaldirektör för MSB och MSB står alltså utan generaldirektör just nu. Och det är kanske lika bra för den myndigheten är ju ytterligt tveksam till att ha något existensberättigande, i alla fall i den här versionen. Det kan vi väl tänka oss att det behövs en sån men ja, det där är ingen höjdare helt enkelt nu. Det är uppenbart att den har blivit någon form av politiskt spelverktyg och ingenting annat. så har lånat sig till än en det ena än en det andra. Antingen man nu har tappat bort olika register på Trafikverket och alla fina bra saker som man har gjort. Med det så klipper vi det här idag och vi återkommer så fort vi har någonting att säga och senast i övermorgon naturligtvis. Jag håller inte för otroligt att det kanske blir imorgon eller i worst case redan i kväll då om det sägs lite dramatiska saker. Och med det så säger vi att vi är jätteglada för det ni gör. Ni är bäst. Det är bara så. Den här typen av klipp, det finns inte någon annanstans och det går att hålla det här på en hög nivå och med ett högt tempo nu, ni vet vad vi snackar om, vi vet vad som är kärnan, hur det här sitter ihop kopplat bak i historien, över underrättelsetjänsterna och det militärindustriella komplexet och bankerna i tid och rum, vilka som har gjort vad, vilka vikuror, figurer har verkat var och så, vidare och så vidare. Det här är ni överlägset bättre på än några andra på den här planeten som entitet betraktat och det finns inte annars och det är därför vi befinner oss i det här landet som Ja, som sagt, i en fantomålder har institutionaliserat korruptionen till en konstform. Som sagt, stöd oss gärna på den här kanalen genom att prenumerera på den och be era vänner göra detsamma. Vi är tacksamma för gåvor på Swish och Patreon. Fördjupa er på karlnorberg.se och använd telegramtjänsten där. Och ja, så hörs vi väl om en stund eller så. Okej, okay, trevlig kväll!